Då kör vi igång. Vi börjar med box nummer 1. Första spexboxen man öppnar. Spännande. Kanske asbra. Tom. Första är tom. Då kör vi. Lycka till allihopa. Ganska snygga basekort. Tycker jag. Vi börjar med en träff till Sharks. Shift Change. Nikolaj Goldobin. Ger oss vår första träff. Decoy och base. Jo, det ska vara base, på ljud. Bäckström. Där får vi fram någon form av Stick Wizards till Panthers. Jagger. Decoy. Och 2 base. Till shift change på McKinnon. Decoy. Och 2 base. Basekort. Och en rookie till Carolina, Brett Pesci. Verkar vara onumrerade i år. Ingen numrering. Decoy och base. Usch, här kommer något snyggt. Vad fan är detta? Wow. Jag vet inte om det är någon superträff. Jag har ingen aning, men det är en double jersey, små autograf, rookie till Toronto. Bibo. Nummer till 499. Till Toronto alltså. Fick första lite större träffen. Vi började precis, Magnus. Du kan vara lugn. Det kommer säkerligen någon Buffalo här. Nästa träff är till Sharks. Rookie Dylan DeMilo. Decoy och 2 base.
Det är en Stick Wizards Colorado, Matt Duchene. Och base. Kom igen nu SPX, leverera lite. Det här duger inte. Det brukar bli bättre när jag säger så. Ah, nice. Så ja. Montreal. Zach Fucali, SPX rookie. En sån special som de hade 05-06. Jävligt snygga. Tyvärr ingen autograf på. Men det är en bra träff ändå. Och en jäkla massa basekort i den också. En till. Åh jävlar. Det är Max Domi, Coyotes. Och base. Så har vi sista paketet på första boxen. Här har vi en till. Den är till LA, Los Angeles, på Derek Forbort. Jävligt snygga. Och base. En helt okej box. Men vi hoppas väl på bättre. Ska man alltid göra. Ja, för dig och Maria. Och generellt så tror jag ska finnas ännu bättre hits. Shift change, Ottawa, Mark Stone. Decoy och base. Stick Wizards. Jason Spezza till Stars. Och 2 base. Det känns som att de har gjort ungefär samma upplägg i alla boxar. För jag får samma ordning på korten. Alltså vad det är för träff. Ja. Här har vi en träff till Montreal. Rookie Zachary Fucali. Så det känns som de har lagt de lite bättre korten i slutet av boxarna. Men kanske det är för tidigt att säga igen, såklart. Men ja, vi får se. Ja, det är samma ordning. Här har vi en träff till Nashville. Kevin Fiala. Jävligt snygga faktiskt. 499. Och 2 base. Då borde det vara en decoy här i, om jag minns rätt. Och det är det. En träff till Boston. Tyler Randall. Decoy.
och base. Shift change, Aron Ekblad till Panthers. Decoy och ett basekort. Då borde det vara lite roligare kort här nu då, de sista. Om det följer samma stil så att säga. Det är en Stick Wizards till Washington. Alex Ovechkin. Decoy och base. Ska vi se om det är en rookie jersey här i också då. Då blir jag nästan rädd. Ja, det är det nog. Jajamän. Vilken blandning de har gjort. Chicago. Ryan Hartman. Och 3 base. En träff till Pittsburgh. Stick Wizards på Crosby. Decoy och base. Och sista paketet. Hoppas vi är något bra då, för annars var det en riktigt dålig box. Herregud, jag visste att det skulle komma något. Där är boom. Boom shakalak. Inga reaktioner. Alla svimma. Och 3 base. Nej, vem fan som var det som hade Oilers? Det var ju Brostedt, va? Ja, jag tror det var Kristoffer som vann. Han gav upp. Nej, det var ju Detroit de bråkade om. Men jag tror Kristoffer hade båda. Så Kristoffer Brostedt. Stort grattis. Jävligt häftigt kort. Vi börjar med Max Domi igen. Shift change. Max Domi. Decoy och base. Stick Wizards. Patrick Kane, Chicago. Och ett base. Alla kan PMa och skriva till att han fick ingenting. Han nollade. En träff till Vancouver. SPX rookie Brandon Gaunce. Gaunce. Hur man nu uttalar det. Och 2 base.
Edmonton, SPX rookie Anton Slepichev. Och base. Jag har en känsla av att den här produkten är bara bombad med bra spelare. Och det har vi nog rätt i. Edmonton, Stick Wizards, Connor McDavid. Två base. Inte bara Edmonton nu, please. Började så här så slutar aldrig, har jag lärt mig. Här har vi kvällens första till Buffalo. Linus Ullmark, SPX rookie. De är onumrerade, tyvärr. Och base. Äntligen, som han sa. Flyers. Rookie jersey. Nick Cousins. Sjukt snygga då alltså. Fan, det kanske blir ett sätt man ska samla. Och 3 base. Oh la la. Det är Robbie Fabry. SPX Rookie Auto Jersey. Numrerad till 499. Så det är ju denna designen. Fast med en autograf. Till Blues. Ska väl Robbie Fabry vara. Yes. Grattis till vem som nu hade Blues. Och 2 base. Vad har vi här då? Det är Chicago igen. Fast denna gången är det Kyle Baun. Kyle Baun. Helvit jersey. Och sen har vi 3 base. Och i sista paketet här har vi ett till The Blues igen. Nummer till 799. Rookie Premiers. Colton Parayko. En sån som är Trilogy egentligen. Men de har slängt i den här produkten också. Jag tror det är någon update-variant. Jag vet inte om Robbie Fabry är någon direkt case-hit. Så det borde väl kunna ligga något riktigt bra här i. Oj. Vi börjar med en jersey här. Ja. Det är Toronto igen. Antoine Bibeau. Nummer till 399. Jersey auto.
Grattis Toronto. Toronto var nog ett av de billigaste lagen, så att vem som nu hade dem borde vara glad. Winnipeg, Andrew Copp, SPX rookie, decoy och base. Och så har vi en träff till Winnipeg, Connor Hellebuck. Rookie jersey och base. Robocop. Kom en träff till Carolina, Noah Hannifin, rookie, nummer till 399. Jag tror det är en röd parallell på den. Okänt om det är den vanliga eller om det är en parallell. Decoy och base. Här kommer en Trilogy-autograf. Trilogy. Alltså Vancouver, Jared McCann. Base. Kom igen nu då. Buffalo, Stick Wizards, Matt Molson. De är jävligt snygga de parallellerna faktiskt, måste jag ändå säga. Decoy base. En shift change till Panthers. Barkov, Alexander Barkov. Decoy och base. Det är ytterligare en sån här sisådär box som borde avslutas med något stort då. Washington, Chandler Stevenson. Decoy och base. En till Connor McDavid i stick change den här gången. Decoy och base. Och det sista packet. På denna box. Det är en rookie till Ottawa, Max McCormick. Ja, enligt mig en riktigt dålig box. Så är det väl ibland. Och då har vi sista boxen som vi håller alla fingrar upp till hockeykortsgudarna. Shift change. Jag tror vi har haft en likadan. Det är nog den andra. Aron Ekblad.
Panthers. Decoy och ett basekort. Stick Wizards, Ovechkin. Även våran andra tror jag. Base. Boom. Ja. Shift change. Det var nog också en dubblett tror jag. Mark Stone. Ottawa, Chris Wideman, SPX rookie. Kom igen nu då. Chicago, SPX rookie Viktor Svedberg. Och grundkort. Det är nog fan mina dubblett också. Crosby. Stick Wizards. Decoy och base. Islanders. Ryan Strome Monochromatics. Onumrerad. Men snygg. Som bara den. Flames. Sam Bennett. Shift change. Har vi 2 paket kvar. Hoppet är väl det sista som är vid oss, va? Flames igen. Emile Poirier. Och base. Och det sista paketet för dagen ger oss något väldigt tjockt. Stark avslutning. Den är jädrigt tjock. Till Flames. Jag vet inte vad det är för material. Men vackert var det.